kanal. Mm. Händer ganska mycket. Väldigt mycket. Väldigt mycket kul grejer. Ja. Det vi ska göra nu, du möter upp en stylist. Mm. Som liksom kan spika kläder, vad du kan ha på dig på scen. Och framförallt med pressplåtningen som vi ska göra på fredag. Mm. Du ska vara en artist. Ja. Och jag ska dela stylist med min fru. Hon kanske skickar fel kläder till mig. Jag kanske får en sötblommig klädning. Ja, men du, vad fan. Nu är vi i mitt kontor. Ja. Vi har faktiskt, ja. Vi har en kvart. Till, ta en kaffe. Ja, ah, men typ. Tänk på det. Okej, kom på. Yes! Next time. Jag heter Anna Wahlström och är stylist. Och jobbar med olika tv-program. Mycket galer och olika kända personer som är offentliga och ja, olika så. Och jag jobbar ju även med Isabella Löwengrip som är Odds fru. Och nu ska jag hjälpa Odd och bli snygg till Melodifestivalen i tanken. Nu är vi hos dig då. Ja, trevligt. Va, Anna, du är stylist. Ja. Jag klär mig i det jag tycker är skönt och fint typ. Men jag tror inte att det är så coolt på scen. Eller du tycker framförallt. Nej, du måste ju ha riktiga liksom, artistkläder liksom. Man måste ju kunna se att den artisten går på scenen liksom. Betyder det så här silver och bling och så här månlandar jacka som Dr. Alban hade i Papaya Coconut? Det gör man väl, det är alltså typ Dr. Alban. Det är väl riktigt ska jag göra. Nej. För du har ju väldigt mycket karisma i dig själv. Och så kommer du ju sjunga superbra. Och du kommer vara en superbra låt. Och då måste man ju väga upp med kläderna också såklart. Ja. Mm. Folk älskar att kommentera kläder. Mm. Och tycka till. Ja. Det läggs mycket på kläder. Ja. Vilket man inte tror. Nej. Så många är ju sådär, de bara såhär, ja men jag kan ha vad som helst. Mm. Men det, är ju faktiskt det gör väldigt mycket. Ja, exakt. Mm. Och jag har väl tänkt liksom att det som är snyggt är ju, som du har, alltså jeans kan man ha. Man kan ha en blazer. Så kan man blanda med, du vet, lite dressade sneakers. Och inte liksom köra att man ska ut och springa. Nej, precis. Men det här känns ändå inte jättelångt ifrån hur jag klär mig. Alltså, nej. Det är ju jättebra att det inte blir liksom så här crazy. Att jag blir så Erik Sade, alltid vitt. Nej, så här, ja, precis. Exakt. Så. Ja, nej, nej. Men jag har krävt i min till våran show att jag ska ha en Carola-fläkt. Ja, på tal om att apa ut. Ja. Jo, jag har lite. Så att du bara så här fladdrar lite i dina slingor liksom. Men så lite så har jag tänkt. Det tycker jag är super. Alltså så att vi liksom går lite åt det hållet. Mm. Men det är faktiskt jävligt bra. För jag känner att jag kommer känna mig lite tuff när jag har sådana. Mm. Det är lite såhär Danny Saucedo skor. Nej, men då vill jag inte ha det längre. Men vet ni, jag laddade ner en app igår. På tal om det här. För jag har tänkt på frisyren på riktigt. Har du en klippa? Alltså man får testa frisyren. Ni kan få se här. Titta vad fin jag blir. Nej, gud, vad det vilket fluff. Och där. Där ja. Lejonmålen. Ja, men bra. Mm, super. Det känns ju superbra. Ja. Men då vi ses fredag. Ja. Och vi går och klipper oss nu. Mm. Du får blont, jag gör mig bara fin. Ja, vi kör för det. Mötet med Anna nu tycker jag gick super. Ja, skit. Vad duktig hon är. Skitduktig. Vad mycket det är att tänka på. Jag tycker jag klär mig rätt bra liksom. Men det är en helhet som jag inte riktigt tänker på. Och det är ju så att ska du stå på en scen så kan du liksom inte se ut som typ en konferensier. Utan man ska ju se ut som en artist och man ska liksom bära upp schyssta kläder. Ja, men exakt. Vi måste ju verkligen fixa ditt hår. Och ditt skägg. Är jag inte artistfrisyr eller? Har jag inte det? Ja, jag tycker inte riktigt den. Vi måste göra någonting coolare liksom. Jag vägrar ju att ha den här buzzcut här liksom. Nej, det måste du inte ha. Men vi måste typ pigga upp den lite. Men jag, alltså, jag kan ju inte. Men då, jag får väl lita på en frisör då typ. Ja, det tror jag. Ja. Alltså frisörer kan ju det där. Så de vet ju vad som passar liksom. Ja. Alex. Odd. Du, vi ska klippa och
fixa till där lite. Popstjärnestil. Ingen problem. Varsågod. Hej, Håkan Ström heter jag och jag driver Barber & Books. Jag och min fru skapade det här stället för att vi tyckte det fanns alldeles för lite utrymme för mannen inom skönhetsindustrin. Men jag ville skapa någonting som var mycket mer för mannen då. Så det blir ju en högborg för killar. Skönhetsinrättning där man kan få i princip vilken behandling som helst. Det känns lite lätt panikslaget så, men det här är ju som allt annat vi gör i den här serien, att är det inga stora förändringar så är det inte på riktigt liksom. Allting måste ju ske på en gång här, känner jag. Jag har till och med bytt snus. Bara det är en sån stor grej liksom. Nu blir det ju kort för första gången sedan jag var typ 8, tror jag, när alla hade så kort rufsiga spikes. Nu jävlar smäller det här. Jag har haft samma frisyr i 10 år. Fan, vi kör på det. Mm. Nu kör vi imorgon. Så vad har vi här nu då? En leg lotion. Ja. Som ska hjälpa att hålla lite fast håret där när jag klipper. Okej. Okay. Pompadour. Det handlar mer om stil. Pompadour är jättevanlig nu. Det är en old-school frisyr. Så det här är jättevanlig. Det är jättelätt att sköta. Alltså, du kan köra en pomad. Ja. Eller en vax. Ja. Det funkar. Ja. Och en pompadour, det är kort på sidorna, eller? Ja, man kan säga så. Det är kort på sidorna. Ja. Lite längre där uppe. Ja. Men det är viktigt att det här framme ska vara lite som den där. Just bilden det. Där. Nej, men vad fan, jag tror på det här. Jag tror det här blir jävligt bra. Det här är popstjärnafrilla. Jag känner att det här är lite mer, har lite mer liv i sig än mitt andra blöta hundfrisyren. Händer lite saker här. Vi ska köra en pomad. Ja, just. Och vad är det? Pomad, det är som vax, men den är vattenbaserad. Den är jättelätt att ta bort med vatten. Alltså det går bort jättelätt. Vad skönt. Mm, det blir lite hårt. Ja, skönt. All right, vet du vad? Jag ska skoja med min kollega Johannes imorgon. Kan vi göra något åt skägget? Ja, men det här kändes jävligt bra tycker jag. Vi klippte en pompadour och skägget är lite som Tony Stark i Iron Man. Så det känns ju som en bra målbild. Vi får se vad Johannes tycker om det här, för att ja, det är som det är. Och framförallt får vi se vad min fru tycker, för att kanske inte blir någon mer kärlek på ett tag. Men nu ska jag gå vidare. Nu ska jag göra på andra äventyr, jag tänker. Adjö!